used to bite my tongue and hold my breath, scared to rock the boat and make a mess. So I said quietly, or politely, I guess that I forgot I had a choice, that you pushed me past the breaking point. I stood for nothing, so I fell for everything. You held me down, but I got up, ha! Already, cause I had enough. I see it all, I see it now. I got the eye of a tiger. Varsågod, Laila. Ja, Elin, den här låten passar ju dig väldigt bra. Men jag föredrar nog din egen låt. Den var mer du faktiskt. Så att jag är beredd att säga att den vann ikväll. Ja. Då ska jag säga till dig en gång mer, att då har vi ett lyxproblem framför oss. För du och jag träffades innan här och så presenterade jag oss att du skulle få sjunga Roar. Och då sa jag, om man satt på ett skivbolagsmöte med dig, så den här typen av låtar man skulle leta efter i dig. Men du och Jack har haft så kul i studion den här veckan, och så kommer du hit och bevisar att vi behöver inte leta efter låtar åt dig överhuvudtaget. Du kommer ju skriva dina låtar själv. Så det behöver vi inte göra. Så egentligen är det här överkurs. Du går bara in och nailar Roar och visar utan att sjunga en Katy Perry-låt och det skulle behövas. Men din karriär kommer bygga just så Laila säger på att du gör dina egna låtar som The Fire. Du är en färdig popstjärna. Ja. Nu har ju vi vrålat ut, så du behöver ingen annan än dig själv, säger han. Det är skitbra. Alltså du måste ha haft sån här, vet du, asfalt i sandlådan eller någonting, för du är så tuff alltså. Vilken tjej, verktyg hela skiten. Wow! Så här. Du har hela spektrat framför dig och du är enda tjejen som är kvar. Och jag är nästan helt övertygad också att den här enda tjejen kommer stå i Globen. Tusen tack.